och välkomna tillbaka till min kanal och en vad jag åt idag. Vi kör igång direkt med frukosten. Här har vi den frukosten. Det här är lite så här, jag är lite stressad frukost. Vi har kvar igen. Jag tog den i förpackningen för det är bara lite kvar och så slipper jag lite disk. Och så har jag lagt på chiafrön. Sen har vi två ägg så jag tänker att jag ska äta också. Jag har ganska mycket jag ska hinna med idag. För alltså jag har haft en skitvecka innan denna veckan. Så jag har verkligen alltså typ skjutit upp på allting jag har behövt göra. Det är jättemycket som ska ha varit klart för flera dagar sedan som jag inte är färdig med. Jag har en grej som jag vill bli färdig med nu direkt på morgonen. Och det är en video jag ska lägga upp på TikTok och Instagram. Jag har inte redigerat den än och jag måste göra en voiceover. Denna lugna, stärker och reparerar. Åh, jag tar göra voiceovers. Nu är allting äntligen klart. Jag har lagt upp det på Instagram. Och så har jag lagt upp det på TikTok. Så om ni inte redan följer mig på Instagram eller TikTok, så gör det om ni vill. Jag redigerar faktiskt alla mina reels och TikTok på datorn för att det går så mycket snabbare. När jag gjorde det i TikTok-appen tog det typ en halvtimme. När jag gjorde det i den här Adobe-appen så kanske typ 15-20 minuter. Och sen har jag även provat att göra det på Instagram i deras app. Tar också typ så här 20 minuter. Gör jag det på datorn tar det 2 minuter. Så ja, alltså det är så värt att göra det på datorn för det går så mycket snabbare. För jag lägger ju upp en video om dagen. Så jag måste ju ändå ha lite takt på det hela. Om jag liksom ska hinna med. Jag ska gå över på lite annan redigering. Jag har en hel vlogg att redigera också. Plus några andra TikToks. Men jag är lite så här orolig över musen. För jag drog ut den nu när den inte är färdladdad. För att jag behövde använda den. Så jag är lite så här, jag vet inte hur länge den håller. Men jag tänker att jag kör på och redigerar fram tills batteriet tar slut helt. Och sen så får jag lägga den på laddning. Och så får jag i så fall börja på lunchen då. Man är ju lite nyfiken. Öppnar Sebbes post. Men det var en jättekonstig avsändare. Jag bara, vad fan är det här? Men det var någonting med tjänstepensionen. Ja men vad fan, hur öppnar man den? Det är bara lite hudvård från The Ordinary. Oljerengöring. Och niacinamid. Jag har aldrig testat den här faktiskt. Så jag ska testa och se om jag tycker om den. Den här har jag använt innan. Jag har lite så här insett med min hud att alltså jag kan inte använda liksom så här BHA syra och exfoliering på min hud för alltså det funkar inte. Min hud klarar inte av det. Så nu behöver jag så här hitta ett annat sätt som jag kan få bukt med mina hudproblem på som är lite mildare. Så då ska jag testa detta och sen har jag andra produkter som jag redan har hemma. Men jag tänkte komplettera med de två i alla fall. Niacinamid. Det ska ju hjälpa till mot poror och sånt också. Så testar vi det. Se om det går bättre. Jag har ju en väldigt känslig hy. Så alltså jag reagerar dåligt på väldigt mycket saker. Det är lite frustrerande. Jag har ju så här. Alltså jag får inte lov att använda tårshampoo. Har jag sagt till mig själv för att. Alltså min hårbotten tycker inte om det. Jag går till så många år och bara sprutar torrschampo i hårbotten. Och det, alltså det är inte alls bra för håret blir så jävla torrt. Så nu försöker jag att inte använda det. Men alltså det ser så äckligt ut. Alltså jag orkar inte med fettigt hår. Alltså det är typ det fulaste jag vet. Och det liksom bara ligger så slickat. Och det är liksom 2 dagar sedan jag tvättar håret nu. Och mitt hår ser ut som ett jävla smörpaket. Ja, jag ska inte använda det. Så ni får se ut med att jag har världens äckligaste hår.
Tro mig, det är jobbigare för mig än för er. Jag ska ta och börja på lunchen nu i alla fall. Jag ska bara ta och städa undan lite i köket innan jag börjar på lunchen. Jag gjorde matlådor igår till Sebbe. Och då använde jag båda plåtarna. Och så rann det över olja och skit. Så de behövs tvättas. Sen har jag en massa disk här också. Sen behövs ta hand om. Men jag orkar inte göra det just nu. För jag ska ju ta och börja på lunchen. Och jag ska ju göra så här. Vad heter det? Vålar. Fast inte vålar. Heter det inte typ sommarrullar. Med så här glasnudelpapper. Och sen lite olika goda grejer inuti. Så jag ska börja med att förbereda tofun som jag ska ha i. Jag ska göra själva smaksättningen till tofun här i. Så japansk soja. Sen så har jag en sån här liten koreansk krydda. Som jag tänkte att jag ska ha i. Jag tar typ så här. Jag har aldrig testat den här innan. Så jag vet liksom inte om den är hur stark. Den är ju sånt här. Man kan ju smaksätta tofun lite hur man själv vill. Men jag tror jag kommer köra på de här två. Det kommer bli ganska mycket smak om allt annat. Så jag håller det ändå ganska neutralt. Man kan ju välja ganska fritt vad man vill ha i de här vårrullarna. Jag ska ju ha tofun, sen så har jag tänkt att jag ska ha gurka. Jag ska också ha morötter i. Vi åt faktiskt buffé på någon sån här vietnamesisk restaurang. Och de hade mynta i sina såna här vårrullar. Så jag var ute och plockade mynta och tänkte att jag ska ha i också. Det hade en väldigt så här fräsch och god smak. Jag har inte testat det innan och det var väldigt gott med såsen som man fick till att dippa i. Sen så ska jag även ha risnudlar i. Så nu så ska jag bara skära upp alla grönsakerna. Jag ska tillaga risnudlarna nu. Så jag lägger ner dem i en skål bara. Så häller jag på kokande vatten bara. Så får de ligga här i tills de har mjuknat. Nu ska jag fixa med tofun, så jag kommer använda majsstärkelse för att hälla ut på en tallrik. Och majsstärkelse gör så att tofun blir lite krispigare när man steker den. Så bara ta tofun och men rulla runt det i detta. Sen är det bara till att steka tofubitarna i olja. Några av tofubitarna blev lite brända, men alltså jag skulle lägga ner något som jag hade så här panerat. Och få stekande olja över hela handen. Så det gjorde ganska ont. Jag fick följa handen med kallt vatten ett tag. Och under den tiden så hann de brännas lite. Det var speciellt här på detta fingret. Det gjorde ganska ont. Nu ska vi bara sätta ihop allt det här. Och det man behöver för det är rispapper. De här bara man doppar i varmt vatten och sen så är det bara till att lägga i allting som man vill ha. Det sista steget nu innan maten är helt färdig, det är en liten dipsås. Nu bara jag höftar lite här, men vi ska ha soja, jordnötssmör, honung, lite risvinäger, lite sesamolja. Jag tar i lite vitlökspulver. Så ska jag bara blanda ihop allt det här. Kan vara lite svårt med jordnötssmöret. Men det löser upp sig efter ett tag. Nu
Nu har jag dukat upp här ute. Försöker att inte tänka på smärtan i min hand. Okej, ska vi smaka en av de här då? Jag har dipsåsen här. Alltså detta är så gott. Det här är typ en av mina favoriträtter. Det är liksom så enkelt att göra. Relativt snabbt. Man behöver inte jättemånga saker. Det är väldigt färskt och fräscht. Jag älskar det här. Och det är också perfekt om man typ ska bjuda över några vänner eller något sånt här. Att bara dyka upp med alla grejer man kan lägga in i. Och det kan vara ju hur mycket som helst. Alltså, man kan ju ha räkor i, man kan ha avokado, alltså massa andra olika grönsaker och sånt. Och så får var och en liksom göra sin egen och så kanske man gör olika dipsåsor. Skitgott ju. Fun light. Det känns verkligen som att jag har mat alltså i hela ansiktet efter att ha ätit. Jag ska återgå till redigeringen. Det är typ det enda jag kommer göra idag. För att jag behöver bli färdig helt enkelt. Så min dag är inte jättehändelserik. Men det får ju bli såna här dagar också. När man, oj, när man jobbar med sociala medier och sånt här. Det blir ganska många dagar som bara är liksom sitta vid datorn. Redigera. Det tar ju liksom några timmar. Och en sån dag är idag. Det har gått några timmar nu. Det känns inte som det för att jag har inte fått jättemycket gjort. Jag har, alltså ja, jag har så här pillat med massa så här små detaljer och då känns det som att man liksom inte får någonting gjort. Men det är sånt som tar jättelång tid. Jag ska börja på middagen i alla fall. Jag ska göra spaghetti med köttfärssås eller vegosås. Men jag ska göra någonting annorlunda idag som jag faktiskt inte har testat innan. Jag ska nämligen använda sån här torkad sojafärs. Jag vet att jag har ätit det här innan för flera år sedan. När det liksom så här inte fanns så mycket vegoprodukter. Men alltså det är så många år sedan så jag kommer inte ens ihåg om jag tyckte det här var gott eller inte. Så vi ska börja med att tillaga den här och stå här på förpackningen. Vi ska se här att för 4 portioner så ska man sjuda 150 gram sojafärs i god buljong. Var det en god buljong? Vet inte. Ska jag ens ha i buljong? Alltså jag ska ändå smaksätta den med mycket. Så jag vet inte om jag ens ska ha i någon buljong. För den enda buljongen jag har som är vegetarisk är grönsaksbuljong. Och det känns ju liksom inte som att man vill att färsen ska smaka grönsaker. Så jag skiter nu i buljongen. Men då i 10-15 minuter. Eller tills den mjuknat. Så vi börjar med den här. Det är så himla mörkt idag. Det har typ inte blivit ljust överhuvudtaget. Det är så mulet. Och det regnar en massa. Det kom precis en sån här riktig skur. Nu kokar det här. Jag kommer faktiskt hälla i hela. För att jag ska ju göra för hela veckan. Nu är ju det här typ färdigt. De är mjuka nu. Så jag ska ta av den här från spisen. Jag häller i lite olja här i stekpannan. Sen har jag även fyllt på med vatten här igen. För jag ska ju koka spaghetti också. Så i med lök. Jag har inte så jättemycket. Men vi har tyvärr inte mer hemma. Sen har jag 4 vitlöksklyftor som jag ska pressa i. Här är då sojafärsen. Oj. Som jag har silat av vattnet. Nu kommer jag hälla på i mat. Nu så kommer jag smaksätta med
soja, lite curry, svartpeppar. Alltså vet du vad, jag höll på att glömma typ det viktigaste. De passerade tomaterna. Alltså jag har inget minne. Det är skit. Smakprov. Oj, jag fick typ ingenting. Skål. Konsistens spagetti köttsås. Jag hade väldigt mycket ketchup på den biten jag smakade. Men jag ger det här en skiva. Okej, vi gör så här, vi delar upp det istället. Om det här hade, eftersom att det här inte är med riktigt kött, så ger det 9. Okej. Okay. Ja. Ja. Jag tänker att jag jämför med när vi använder formbar färs. Mm. Med formbar färs är det typ en 10. Med detta så är det en 7. Nej, men jag tycker nog det är typ som en formbar färs. Skulle nog nästan kunna säga att det här var lite bättre, för jag tyckte konsistensen var lite bättre. Jaså? Mm. Jag tror faktiskt att jag ska ta och olja in mitt hår. Så tänker jag att jag ska sova med det i natt. Ha det hela dagen imorgon och sen tvätta håret där på kvällen. Sen i natt kommer jag ju sova med min vanliga silkeshatt. Men jag kommer ju liksom tvätta den efter jag har haft den på mig när jag oljar håret. För annars kommer ju den här oljan lägga sig i håret senare och det vill jag ju inte riktigt. Men bara så att liksom oljan håller sig i håret och inte så här kletar ut sig ansiktet. För om jag har hår så här, då kommer jag ju lägga mig på håret och sånt. Och det vill jag inte riktigt. Nu ska jag bara sätta upp håret för jag tänkte träna lite. Och då är det ju ganska skönt att få håret ur ansiktet. Alltså fy fan, jag har typ redan träningsvärk. Alltså där är en så här, alltså det finns så olika kategorier av typ träningsposer och så är allting för, alltså det finns för benen, för armarna, bla bla bla, och så är det en kategori som är så här yogaposer. Och alltså den ena, man ser den och bara det här kan inte vara jobbigt. Men alltså det är så jävla jobbigt och det är liksom så här, alltså det är, man tränar typ hela kroppen när man gör den. Och särskilt alltså benen och magen. Alltså ja. Den är så jobbig. Men alltså när man tittar på den och så här när man visar hur man ska göra den. Så ser den så jävla lätt ut. Och den är ganska lätt att göra. Men alltså det känns så sjukt mycket när man gör det. Och det känns så sjukt mycket efteråt. Alltså jag fick den. Man får så här nya poser så får man gå upp i level, så jag fick den för några dagar sedan och jag bara, och sån så här jättemycket attack power, så jag bara åh, den här ska jag göra hur många gånger om som helst, så gjorde det. Alltså jag hade sån sjuk träningsvärk efter den dagen, alltså jag hade träningsvärk i flera dagar, jag tror fortfarande träningsvärk sedan den dagen, så den är faktiskt riktigt riktigt jobbig. Alltså kolla, varenda jävla knäckebröd gick sönder. Jag började se den nya säsongen av Stranger Things dagen den kom ut. Och redan den dagen hann jag se typ 4 avsnitt. Okej, jag skojar, jag såg inte 4 avsnitt på en gång. För att jag är på avsnitt 4 nu. Men det kändes som typ 4 säsonger. Men det får vara allt för dagens video. Alla recept kommer som alltid stå nere i beskrivningen. Jag hoppas att ni har tyckt om den här lilla vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hej då.